Han är det. Men jag går ut med Kim. Hon är inte sån något där. Vart? Hon böcker lite. Nej, en sten. Längs bak som hon är. En sten. Kom hit. Kolla där borta hålet. Jävlar. Det där är typ björn. Unge eller någonting. Ja, det är björn. Det för fan. Det där är inte riktigt på. Där björnar för fan sina ungar när de är ute. De har... Men har det nog där val? Så bara ligger en död varg här. Då skulle jag bara... Jag har fått mat! Ja. Då hade jag tagit med en hem. Nej, jag med. Eller då hade vi tagit med en. Ja, det där är typ djup. Här är ormo. Gabbe, var är de som har tagit med en hem? Jag håller skrivet hårt. Yeah.
Nej, men björnar brukar gömma sina barn medan de går hämta mat. Ja, de vaknar i... De kan ju tro att det har varit... De vaknar ungefär i februari, jag vet inte. De kan ju tro att det är vår. Nej. Nej, i skotten igår kanske väckte de. Ja. Eftersom att det låg ingen björn där. Och då var de massor med pinnar. Där borta. Mm. Ja, du... Ja, det är så fint. Det här är farligt. Ja. Kolla där, vad kan och kolla på den björn som har kastat in i huvudet. Nej, det är någon fight. Älgfight eller någonting. Åh, fy fan. Köpte. Mattias, du kollar filmar lite överallt. Du kollar lite ditåt, jag kollar lite framåt. Jag filmar lite åt alla sidor. Shit, om vi dör så hoppas jag att vi blir kända. Nej. Det var med där nu. Inte fel. Nej, det var borta vid jakttornet. Vi måste till jakttornet. Nej, det är bra. Men den där sidan, de är. Men det är inget kul. Det är jakttornet. Jo, då kan de stå. Så siktar de in dit, för där är de. För så får de springa nu. Vänta, om alla står i ett sill ska vi höra om det knakar. Ja. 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 Inte upp till jakten, vi drar ner här. Nej. De smyger på dem. Vänta, kolla vad det är. Det är det hålet. Det har rört sig på sig, så då var det inte förut när vi gick ditåt. Det har det faktiskt inte. De har ju lagt in pinnar. Kolla där, där är så här öppen plats. Jag går ner dit och kollar, det är så verkligen träd och det. Jag går ner dit och kollar. Ja. Jag kan inte få lite bättre mått. Det fan var det inte att det blir en till lättare. Då hade jag skrivit jakten. Jag med. Det beror på om det var färskt. Det är en björn som kan ha sönder en sån där. Ja. Det är en liten. Man kan ju sitta på. Nej, vildsvin också. De har bara gjort stora lott. Iren är ju kraft. Men kolla här. Han har satt in huvudet. Så han drar upp den. Nej, det bryter av grenar. Det brukar... De gör samlar... Det brukar björn göra. De brukar bryta... Björn är ganska smart. De brukar bryta av grenar och ta det och lägga det. Som där borta, det var riktigt här... Antingen var det lo eller så var det lo, varg eller björn. Inget annat djur kan ha. Kanske pratar lite. Tyst. Här är det vildsvin. Här är vildsvinen. Kolla, det är hår. Det är ett hår. Hår.
nu dra då. Det står någonting där borta som är på den där biten. Då har jag stannat en vann. Då var det säkert rådjur. Har ni märkt ni det där med raktornet? Det där stora hålet där. Jo. Med det väldigt naturligt. Nej. Det är ett hål där. Ja, det är ett hål där. Ja, det är ni det där. Ja.